Gud vad det är ljust. Nu är vi på väg till Skansen, för det är röd dag. Och vi har ledigt och då tänkte vi passa på att åka till Skansen, för det var min idé såklart. Vi måste hitta på mer grejer tillsammans än att typ gå på bio. Så det blir kul. Sen ska vi till Gröna Lund och kolla på Norrlo och KKV som ska uppträda. Så det blir en hel dag ute på Djurgården. Ja, det blir det. Det kommer bli skitkul. Jävlar. Men nu har vi lite bråttom. Puss, puss. Jag kollar på dig. Du sätter min värld i lågor, men värmer hela stan. Jag kollar på dig. Tänk om jag måste vakna upp ur drömmen snart. Kan du se mig nu? Jag vill träffa din släkt. Har du inte apor här? Men vad taskig! Nu kommer min släkt se det här och bara... Bitch. Jag menade ju på pappas sida. Nu just nu när man fortfarande går i skolan, men det är väldigt få dagar kvar, men just nu ser man ju bara ljuset i tunneln. Mm, verkligen. Jag ser ingen nackdelar med att ta den. Nej. Fördelar? Ja. Ingen med skolan? Fördelar på att vara med dig. Fördelar att vara med dig. Kunna jobba och ska få pengar. Nackdelar? Du måste ta ansvar för att du går upp ur sängen på morgonen. Jag kommer ju vara ledig. Alltså sådär. Så jag kommer ju bara känna så här varje dag, en hel dag. Mm. Jag blir taggad när du pratar om det här. Mm. Men det finns så mycket spännande delar. Ja, det här med museum och Skansen, så det är inte riktigt mindre. Men det känns som att Angela upplever det här. Skitklart. I like to move it, move it. I like to move it. Mina ögon då friser fast på dig, men jag vill byta blicken mot ett år. Stå med ryggen emot dig. Jag försöker spela kall men brinner inombords. Och det vet väl du. Vi ska upp till Vargarna. Här är vi nu. Så ska vi upp dit. Jag är jäkla taggad. Jag vill bara åka utomlands och jobba och sen åka utomlands för dig. Och... Mm. Det kommer vara skönt att bara kunna bestämma själv nu. Liksom. Man är så här vuxen och bara kan göra vad man vill. Och bara, men jag ska dra iväg en vecka nu. Liksom. Så jag, sen, typ, aha, aha. Jag känner mig aldrig vuxen. Jag känner mig inte vuxen heller. Nej. Men jag det är väl fortfarande för att man bor hemma. Ja, jag känner mig mer vuxen när jag är utomlands och jobbar. Typ, ja, så här. Ja. Men när jag väl kommer hem då blir jag barn igen, typ. 12. Mm. Det är väl för att man inte har så mycket ansvar. Men alltså jag vet inte, men jag känner ju ganska tydligt att det börjar ju bli på, alltså, ja, det, på väg. Det växer ju, men det växer väldigt långsamt. Mm. Helt klart. Det är som min skägg växer inte. Ja. Jag tror inte så här. Baby, vad tycker du om Vargarna? Ja. De gör inte så mycket. Nej. Typ som du ibland. Typ som jag. Nej, sorry. Planerna för sommaren. Planerna för sommaren, det är väl umgås. Sol. Jobba. Resa. Vi ska vara ifrån varandra väldigt mycket, men vi ska ändå vara med varandra också väldigt mycket, hoppas jag. När vi är med varandra får vi den tiden räknas på bästa sätt. Ja, verkligen. Jag tror det fanns Skansen och sånt. Nej, så. Varje dag har vi Skansen. Skansen! Hej då, Skansen! Ja, det var kul. Du var mysigt. Jäkligt. Jag tyckte det var bra. Men nu ska vi gå till Gröna Lund och kolla på konsert. Jag har gått ut skolan i frihet. Mm, leva livet typ. Mm. Det skulle bli så jävla skönt att få slippa här. Oh, shit.